När det talas om alger så går tankarna lätt till den gröna gröt som täcker stora delar av Östersjön under sommaren. Men det är bara en viss sorts alger. Det finns också större alger, som tång, som kan vara väldigt användbara för oss människor. Och nu har forskare undersökt exakt vad den här tången kan användas till. Och resultatet har varit väldigt positivt. Fredrik Gröndahl är forskningsledare för projektet. Det finns väldigt många olika arter också med olika egenskaper och en del lämpar sig mer för att göra mat på och andra för att göra mer spännande nya material, att ersätta plaster till exempel eller textilier, man kan göra kläder av alger. Eller rent av om man har väldigt energirika alger som innehåller mycket socker och så kan man göra biodrivmedel som både biogas men också etanol då har vi tittat på. 2014 fick Fredrik och hans kollegor från andra universitet totalt 31 miljoner från Formas för att starta projektet Seafarm. De skulle utforska om man i Sverige kan odla alger till havs. Och genom att odla upp små sticklingar i ett akvarium så sätter forskarna sedan ut skotten till havs och låter dem växa till sig i det fria. De är fortfarande högst någon centimeter stora. Sen sätter vi ut dem här på ett grövre rep ute i havet, lindar upp den. Och det här gör vi i september, oktober och sen i april så kan vi skörda 3 meter långa alger. Och då har de levt på det som finns i havet så vi gör ingenting då utan de lever bara på den näring som finns i havet. Och vi behöver ju inte vattna dem eller tänka på torka eller något sånt där. Och sen går vi ut och skördar de här algerna då. Projektet har gått så pass bra att det idag finns företag som försörjer sig på att odla och sälja alger. Och här, på KTH, har forskarna undersökt om tången kan omvandlas till byggmaterial, biodrivmedel eller vardagsprodukter. Vi har tagit fram till exempel en algtandborste. Just nu ska vi börja jobba med betong och använda alger i betong och se om det kan fungera då. Få lite miljövänligare betong. Om vi ska gå från det här fossilbaserade samhället till ett biobaserat där man använder biobaserade material som är cirkulära som man odlar och skördar och odlar nytt. Då kommer inte skog att räcka till. Utan vi behöver titta också på havets skogar och alger är faktiskt skogar till havs som vi erbjuder utrymme då på de här repen och där hänger de här algskogarna. Då så skulle man snabbt återplantera det och sen efter 5 månader ha en ny skörd. Träd kan ju ta 40, 50 och 60 år innan de är klara och vuxit klart då. Så det är längre omsättningstid. Att algerna kan användas till mycket råder inget tvivel om. Men att odla alger kräver plats. Och ska marknaden kunna expandera måste vi hitta utrymmen att odla dem på. Och odlingarna skulle inte konkurrera med våra badplatser, eftersom åkrarna ofta ligger en bit ut från strandkanten. Men där kanske man vill kunna fiska eller åka båt. Så frågan är, hur mycket plats har vi egentligen för algodling i Sverige? Många vill ju använda havet för många olika saker. Något som vi har funderat väldigt mycket på är att om man börjar bygga vindkraftverk ute till havs, då tar man ju väldigt stora vattenytor som man då utnyttjar för de här vindkraftverken. Där skulle man kunna ha algodling till exempel också inne i vindkraftsparken. Och då skulle man göra två bra grejer på samma yta då. Och det är det som är fördelen i havet, att du kan göra saker på botten och på ytan och så har vindkraft. Så mycket på en och samma plats. Och sen har vi identifierat områden på svenska västkusten där man kan odla alger utan att vara i konflikt då med de här andra intressena. Och det är ganska stora områden som man kan odla alger på. Sen kan det ju finnas risker för att någonting händer algodlingarna, för när man odlar väldigt mycket, bara en och samma art, så kanske de kan bli sjuka eller något sånt här. Och då skulle det kunna förstöra möjligheten till skörd. Men
Algerna har inte den här negativa effekten att det blir bottendöd under dem eller något sånt. För det här är ju växter så de suger ju bara upp näringen men de släpper inte ifrån sig något som djur. Så vi har inte de negativa effekterna av alger. Utan framförallt att det tar plats. Begränsat utrymme ger också en begränsad mängd alger. Så vad borde vi prioritera att använda den här tången till? Då vill man ju helst göra de här nyttigheterna, mat och foder och kanske några roliga smarta material så man får mer betalt för det. Men däremot som biodrivmedel så krävs det ju enorma mängder. Men om vi nu ska börja använda mer svenskodlad tång i vår mat så måste vi odla tången i friskt vatten. För tången är, precis som fisk, väldigt bra på att ta upp miljögifter. Och för de flesta kan det faktiskt kännas lite ovant och rent av läskigt att använda sig av alger i mat. Men Fredrik tror att det bara är en vana. Själv äter han alger minst en gång i veckan. Det blir en väldigt speciell smak och så får man den här fylligheten och umami-smaken. Alger passar ju väldigt bra i grytor och som buljongtärningar och den typen av saker. Då. För det är allt. När du tillsätter alger så får det som blir tillsatta, det smakar mer helt enkelt. Alger gör att saker smakar mer. Så man jobbar med alger nästan över hela världen nu. Det börjar bli jättestort med alger och i Sverige har vi inte haft så lång. Vi har börjat 2014 med algbonderiet som jag brukar säga. Och det är ju då 6-7 år sedan. Och på land har vi hållit på i 10 000 år att utveckla jordbruk och sådär. Så att vi har precis börjat. Det är liksom en ny era som kommer här. Algeran.